Vi skulle ha samlats till gudstjänst på söndag, alla själars dag, och tala och sjunga om vårt evighetshopp och tända ljus för dem som under året lämnat oss. Nu blev det tyvärr inte så på grund av covid-virusets spridning här i Region Stockholm. Men här och nu är du varmt välkommen till den här lilla ljusandakten i Rissnekyrkans andaktsrum. Tänd gärna ett ljus där du själv är. Idag vill vi tända ljus och tacka Gud för dem som under året lämnat oss. Vi hör Bibelns ord om livet, döden och hoppet. Jag läser från Uppenbarelseboken. Sedan såg jag och se en stor skara som ingen kunde räkna av alla folk och stammar och länder och språk. De stod inför tronen och lammet klädda i vita kläder med palmkvistar i sina händer. Och en av de äldste sa till mig, dessa som är klädda i vita kläder, vilka är de och varifrån kommer de? Jag svarade, du vet det, Herre. Han sa till mig, det är de som kommer ur det stora lidandet. De har tvättat sina kläder rena och gjort dem vita i lammets blod. Därför står de inför Guds tron och de tjänar honom dag och natt i hans tempel. Och han som sitter på tronen ska slå upp sitt tält över dem. De ska inte längre hungra och inte längre törsta. Varken solen eller någon annan hetta ska träffa dem. Till lammet som står mitt för tronen ska vara deras herde och leda dem fram till livets vattenkällor. Och Gud ska torka alla tårar från deras ögon. Se, Guds tält står bland människorna och han ska bo ibland dem och de ska vara hans folk och Gud själv ska vara hos dem. Och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden ska inte finnas mer. Och ingen sorg och ingen klagan och ingen smärta ska finnas mer. Till det som en gång var är borta. Nu tänder vi ett ljus för Beldina Nyabe, som avled den 20 december i en ålder av 31 år. Vi tänder ett ljus för Vibeke Almgren som avled den 3 januari i en ålder av 77 år. Vi tänder ett ljus för Kristina Wörman som avled den 21 mars i en ålder av 89 år. Vi tänder ett ljus för Yvonne Norbert som avled den 27 oktober i en ålder av 81 år. Så tänder vi också ett ljus för dem som vi var och en bär närmast våra hjärtan.
Jag kommer läsa ur psalmboken, psalm 303. Det finns en väg till himmelen. Det finns en väg till himmelen, en väg till Guds Jerusalem. Den vägen är den helga tron på Jesus Krist, Guds egen son. Det finns en väg till Herrens bön, som Jesus själv, den strålar skön. Vad ingen sett, vad ingen hört, det har han in i tiden fört. Och vill du själv den vägen gå, så är hans ord att lita på. Men tvivla ej, allenas tro, det går en bro från tro till ro. Det finns en väg till himmelen, en väg till Guds Jerusalem. Den börjar här, den börjar nu. Var än den går till Gud. Vi ber tillsammans den bön som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så får du och jag ta emot utav Herrens välsignelse. Herren välsignar dig och beskyddar dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid. I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen.